för noggranna anteckningar över rymdresenärernas reaktioner. Och jag tror jag vågar påstå att vi uppnått total harmoni med oss själva och naturen. Vakna, Eva. Vakna. Nästan total harmoni. Vad är det som händer? Stjärnhimlen brinner. Släcka elden i stjärnhimlen. Nu hade man tack och lov stängt av kameran. Tänk vad som kunde ha hänt. Hela forskningsprojektet hade ju kunnat gå om intet. Sånt här får bara inte hända. Den yttre personalens slarv kan inte få äventyra allt mitt arbete inne i skeppet. Taggtråden runt kontrollcentralen fyllde mig med onda aningar. All forskningsutrustning hade fraktats bort, tydligen i största hast. Mina anteckningar låg spridda över golvet. Åratals arbete bortkastat. Jag rusade in på överstens kontor. Översten lyssnade inte ens till mina klagomål. Han gav mig order att återgå till rymdskeppet och där avvakta vidare instruktioner. Hur jag än bråkade kunde ingenting ändra regeringens beslut. Orionprojektet var nedlagt. Och rymdresenärerna måste tillbaka ut i verkligheten. För rymdskeppets invånare finns ingen annan verklighet än resan till Orion. Vad översten och de andra inte förstår är att människorna ombord inte vill ut. De är som guldfisken, som när han erbjuds friheten väljer att stanna i sitt akvarium. Det var tyst och stilla när jag kom tillbaka in i rymdskeppet. Tyngdkraftverket hade stannat. En övergiven boll låg och rullade på golvet. Var går gränsen mellan illusion och verklighet? Jorden går i en bana runt solen och hela solsystemet är i rörelse genom rymden med en hastighet av 60 km i sekunden. Vi är alla på en evighetslång resa. Då såg jag Adam.
Adams gömställe. Och inte bara Adams. Här fanns också äldre inskrifter. Tydligen hade som allting annat ombord också vetskapen om gömstället gått i arv från generation till generation. Ända från starten. Från första början. All personnel to checkpoint 6 immediately. This is a red alert.